faktiskt på med några gram till. Ja, ja. Det hade spurt bättre för det. Ja. Det är rätt ja. Kraftigt om man säger så. Spurt? Ja. Det känns att man kan belasta det. Ja, det kan man. Om man vill det nu. Ja, ja, precis. Det är det handlar om. Precis. Idag är det lite gubbar uppe här. Där är Stefan och där är Conny. Och där står Bettan där och svingar lite. Och Lasse Björkman var där borta med. Och så går bort och känna på hans bur där borta lite. Lite kul, det kommer upp lite gubbar. Liten snutt här bara så.